Hello, where I am. Nu blev det akkurat först upp där nu i snärdesten där, men titta, Leva lukar väl som Mjölnir än. Ja, ja, det är en chans rätt där, men det är otroligt störst att vara där på FMD, kan man säga. Men kvart är det som gör till att inte klara det samma idéer som du klarar av Jörn? Ja, det är ett gott spörsmål. Kanske lär spalda sin bättre och vi tar inte några lunda där som fejlarna som vi tar Jörn alltid och det är säkert bättre där också. Ja, men femsetter er bare om dessen. Hva skal vi vante dere om en vek og være den femsetter i Algerien i kjøsene? Ja, det er ringt å si, ja, men det er mulig at det er nok større eller galt, men det er alt tror jeg noe sånt. Nå sier du sånn at du har skjønt i sin chatter om at det er tabene dessen, det skiljer vel, men du må virkelig til at det må være nok stort til å spille en sårende dessen med denne ideen som er øyelig tatt og gjennom alle min kjøkken. Bare hos man vinner han. Så det var slett stort litt. Nej, jag vet inte. Alltså, det är säkert allt stort att spela, men det är otroliga surser där, 18-dusten. Det är en puls och tjejlig puls. Det är det. Men tid är klarare att täcka den 3-dusten vid oss i finaldusten om en vecka. Lär dig nästa vecka. Ja, ja, sjån. Ta här av detta, det är så helt säkert. Och till att du spelar, Jillian, så kommer det att viska som en hemavad så det kan lägga an? Nej, det är inte att säga. Det här var faktiskt inte spalt av längdbanan här förra, det är nästan dö. Jag vet inte att säga, men... Det råkte ikke vittig, det føles akkurat sammen, nei. Men er det bedre i Mjølnir, så de klarer det å lukke, vel? Det er tveiønlig, jeg holder vidt her om måneden, og jeg råkte ikke så glad, ja. Ja, vi får sånn, takk for å prate, Oliver.